Welcome to a Swedish sentence list from Ablas. Approximately 400 bird species inhabit Denmark and about 160 of those breed in the country. Cirka 400 fågelarter bor i Danmark och cirka 160 av dessa raser i landet. Many bird species, including 7 species of penguin, breed in the British Antarctic territories. Många fågelarter, inklusive 7 arter av pingvinras i de brittiska Antarktis-territorierna. She was nearly as wide as she was tall, and waddled like a duck when she walked. Hon var nästan lika bred som hon var lång och vadade som en anka när hon gick. In those days, various breeds of birds were used to supply different quills, including duck, goose, swan and pheasant. På den tiden användes olika raser av fåglar för att leverera olika quills, inklusive anka, gås, svan och fasan. Small differences in the timing and intensity of sound reaching each ear give the owl a fix on its prey. Små skillnader i tidpunkten och intensiteten av ljud som når varje öra ger ugglan en fix på sitt byte. In captivity, the hawk-headed parrot has a lifespan comparable to most other medium-sized parrots. I fångenskap har den höghövdade papegojan en livslängd jämförbar med de flesta andra medelstora papegojor. The effect makes me think of a peacock which opens its tail feathers to reveal rich, vibrant color. Effekten får mig att tänka på en påfågel som öppnar sina stjärtfjädrar för att avslöja rik, livfull färg. The emperor penguin is the largest penguin species and also one of the few found in Antarctica. Kejsarpingvinen är den största pingvinarten och även en av de få som finns i Antarktis. This penguin owes its anonymity more to its location than to any lack of scientific interest. Denna pingvin är skyldig sin anonymitet mer till sin plats än till någon brist på vetenskapligt intresse. Unexpectedly, a large emperor penguin came sliding in from miles away to watch us. Oväntat kom en stor kejsarpingvin glidande in från mils avstånd för att titta på oss. Subscribe for more content like this, and check out the website for more example sentences and fun games. Thanks for watching.